Hej på er och varmt välkomna till avsnitt nummer 12 av min helt nya serie How To, där jag lär er hur man gör kickbike tricks. I dagens avsnitt ska jag visa er hur man gör en tack no-hander. Man hoppar och släpper båda händerna, mitt absoluta favorittrick. Nu kickar vi igång avsnitt nummer 12. Där hade ni en tack no-hander och det är precis vad vi ska lära oss idag. Man ska hoppa, klämma åt med knäna runt styret och ta bort båda händerna. Det här är faktiskt ett av mina favorittricks. Jag älskar att göra det här tricket. Det är ganska klurigt i början, men när man väl kan det så går det att göra överallt. Man kan göra det i stora hopp, när man flyger riktigt högt. Man kan snurra med kroppen och göra det samtidigt. Och jag tycker det ser riktigt, riktigt häftigt ut. Så det ska vi lära oss idag. Men innan vi kör igång och tränar på det här tricket så ska jag berätta om en giveaway vi har här i vår how-to-serie. Det är nämligen så att ni har möjlighet att vinna en helt ny kickbike till ett värde av 3000 kronor genom att bara göra tre enkla steg. Så, vill ni vinna den här kickbiken som är värd 3000 kronor så behöver ni bara göra tre saker. Ni behöver tumma upp den här videon, kommentera där nere varför just ni ska vinna den här kickbiken och prenumerera på min kanal. Hur lätt som helst, gör ni det här har ni chans att få en helt ny kickbike. Den bästa och lättaste på marknaden som går att köpa så här i komplett skick. Och ja, jag hoppas att just du vinner. Vill ni inte vara med och tävla, då kan ni köpa den här kickbiken istället på isakuten.se. Det är den bästa kickbiken att börja och träna på om man vill komma igång snabbt när man kör kickbike. Men nog pratat om det, nu ska vi köra igång och lära oss hur man gör en tack no-hander med fem snabba steg. Då är vi framme vid steget där jag ska lära er hur man gör en tack no-hander genom fem snabba steg. Steg nummer ett när man ska göra en tack no-hander, det är att lära sig att hoppa så här med kickbiken. Det är jätteviktigt att man kan hoppa på plan mark, men även också i såna här böjda ramper. För lättaste stället att lära sig det här på, det är upp för en sån här böjd ramp. Och då gäller det att man har bra balans och kan hoppa upp och hålla balansen i luften. Så steg nummer ett, det är att träna på att hoppa så här. Och då böjer man bara på knäna, spänner armarna, försöker dra med sig kickbiken. Och så vill man få till en sån här typ av rörelse. När man först lutar sig lite bak, trycker fram kicken, så man får upp den riktigt högt. Så steg nummer ett, det är att lära er att hoppa och hitta bra balans där. Nu ska vi gå vidare till steg nummer två. Och nu ska vi träna på att hoppa igen som vi gjorde nyss. Fast vi ska lägga till ett moment. Nu ska vi försöka hoppa och sen klämma med knäna så här runt styret samtidigt. Så man ska nu försöka ha båda fötterna på kicken. Man kan träna lite så här först med foten i. Bara så man känner in hur man ska göra. Man ställer sig nästan lite på tå så här ser ni. För att komma fram med knäna. Och så trycker man styret in mot midjan. Sen när man har tränat den snurren lite, då kan man prova att hoppa så här. Och så försöker man hoppa och klämma åt med knäna runt styret. Så man hoppar, klämmer åt med knäna runt styret. Och anledningen till att man gör det här, det är för att när man är i luften sen, då släpper man ju händerna. Men har man kickbiken i det här läget, så kommer den hänga kvar i luften och man tappar den inte när man tar bort händerna. Så därför är det här jätteviktigt. Så det var steg nummer två. Man ska då alltså hoppa och klämma åt med knäna. Nu går vi vidare till steg nummer tre. Och då ska vi träna tekniken här på hur man gör själva rörelsen. Och då gör man så här. Knäna runt styret. Känner att man har bra kontroll där. Och så tränar man på att ta ut armarna så här. Och i början när man lär sig det tricket gör man kanske så här. Men sen när man blir duktigare och duktigare så vill man ju få ut armarna så långt som möjligt för då ser det snyggare ut. Så man tränar så här. Man kan stå så här också så man tränar och gör allt lite snabbare. Så man skjuter bak kicken, klämmer åt, bort med händerna. Så steg nummer tre tränar vi den här tekniken så att vi kan den så bra som möjligt. Perfekt. Så steg nummer fyra nu då. Då
ska vi försöka och klara det här tricket. Vi kommer börja med en light-variant. Då ska man hoppa så här, klämma åt som vi har gjort. Och sen som jag visade nyss så börjar man med att bara ta bort händerna så här jättelite, bara släppa. Så man hoppar, släpper lite och försöker landa igen. Man tränar på den några gånger, hoppar, klämmer åt, släpper jättelite. Det är steg nummer 4. Steg nummer 5 nu, då ska vi försöka och klara tricket helt perfekt. Så vi klämmer åt och tar ut armarna ordentligt. Så då är det bara att kombinera de här stegen. Hoppa, klämma åt och ut med armarna. Så har ni klarat en tack no hander. Och det här är som sagt ett av mina favorittricks. Jag tycker det ser hur snyggt ut som helst. Så se till och lär er det här tricket. Jag ska visa hur det kan se ut. Och sen ska vi dra ut i skateparken och göra lite fler tack no handers. Så där hade ni en tack no hander. Vill ni få lite mer tips på det här tricket, lära er det ännu bättre, så kan ni boka en privatlektion med mig. Här är min privata park. Det gör ni på isakudén.se. Det här är något som passar alla som vill ta sin åkning till nästa nivå. Så ja, ni bokar lektion på isakudén.se. Så hoppas jag att vi ses här i Vikbolande skotrar och tränar tillsammans framöver. Det är en perfekt julklapp eller present. Så det kan man önska sig. Men nu ska jag visa er hur det ser ut när man är riktigt duktig på tack no hander. Nu kör vi igång med det. Tack-no-hander, och det är precis det vi har lärt oss idag. Så jag hoppas verkligen nu att ni har fått koll på hur man gör det här tricket, memorerat alla steg och att ni tränar stenhårt på dem nu, så kommer ni snart alla där ute kunna göra tack-no-hander. Och det här är ett av de snyggaste tricksen som finns, tycker jag. Så träna stenhårt, se till att klara tricket. Och när ni har gjort det, då kan ni gå in på isakudén.se och boka en plats till mitt sommarläger nästa sommar. Vi kommer äga rum vecka 26 och 32. Vi kommer köra kickbike stort sett dygnet om, träna massa svåra tricks. Vi kommer ha en egen strand, egen hoppborg, egen skatepark, åka på utflykter till olika skateparker. Alltså det kommer bli hur kul som helst. Jag hoppas vi ses där. Läs mer om det på isakudén.se. Det är en perfekt födelsedagspresent eller julklapp. Så ja, gå in och kolla på det direkt. Så ses vi snart. Tumma upp videon nu, prenumerera, kommentera något där nere, så ses vi i nästa avsnitt imorgon av min nya serie How To. Hejdå!